Jag har en rätvinklig triangel ABC som har två stycken spetsiga vinklar som är betecknade A här och B där borta. Och då står det så här att rita en figur, det har jag gjort och jag ska förklara varför cosinus A är lika med sinus B och varför sinus A är lika med cosinus B. Och då har jag också ritat ut längden på de här sidorna så att om jag har vinkeln stora A så på motsatta sida så har jag längden A. Om jag har vinkeln B här så på motsatta sida så har jag lilla B. Och motsatt sida till C så har jag lilla C. Och då ska jag ta och beteckna då cosinus A. Cosinus för A. Det är lika med då, då ska vi se, det är närliggande katet. Det är ju den här, det är ju B. Genom hypotenusan som är den här, som är C. Och sedan så ska jag ta och beräkna sinus B. Sinus B lika med. Och sinus B, det är detsamma som motstående katet. Och då är det lilla B. Och hypotenusan C. Sådär. Så de här två tillsammans medför då att eftersom att cos A är B genom C. Och sin B är detsamma som B genom C. Ja, då måste cos A vara lika med sinus för B. Sådär. Och så ska jag visa sinus A här. Då tar vi sinus A. Lika med. Sinus för A det är detsamma som motstående katet genom hypotenusan. Alltså lilla a. Delat med C. Och så sen har vi cosinus för B. Och det är samma som närliggande katet delat med hypotenusan. Alltså A genom C. Sådär. Och eftersom att A, sinus A är lika med A genom C. Och cosinus B är lika med A genom C. Så måste ju sinus A också vara detsamma som cosinus B. Så. Och då har jag visat de här två likheterna utifrån den där triangeln.